biografer om kvällen jag såg på duken en kvinna som föll. Och fullständigt naken på stranden hon låg, vad kan hon förstoppa i löv? Hon låg där och läste en tidning, med tidningen placerad så. Att blott om hon gjorde en vridning, så skulle, vad skulle man då? Men äntligen slutade hon läsa och skulle helt givet gå. Men just om hon skulle sig resa så gick det om inte sitt hopp. Ty där blev en far för filmen gick utav. En vän till mig som har en snabb motorbåg, han bjöd mig till skärgården nu. Och vad man nu kallar för smugglarestråk, och beglade mig absolut. Och samtidigt kunde vi tjäna en koa till kommande dag. Det kunde väl ingen förmena och ta upp hit som det nu var. Men när som vi kom till vår holme, så vidade ej var en ön. Och skulle vår frita i holme, så dök upp en förstorskran rön. Men då blev det tal, för filmen gick utav. En vårdag så skulle hon resa min fru till villan på landet vi har. Jag tänkte hon går nog med vår klockan sju, så här ska bli gladare dag. Jag bjöd därför hem en väninna på smörgås och förmiddagste. Och trodde vi gott skulle hinna, min fru kommer inte för trev. Men just som vi satt i vår kyrkel och hade det liksom så sattes i dörren en nyckel, och det var min hustru som kom. Men då blev det fast, för filmen gick utav.